Hej och välkommen till en intervju med Nils Torvalds. Starbucks och Fiat skattelättnader har förklarats olagliga i Nederländerna och Luxemburg. Det har kallats olagligt statsstöd. Vilket är meddelande som kommissionen skickar till stora företag? Det som kommissionen egentligen gjorde var att med ett meddelande till de stora multinationella bolagen att det här är inte en väg som vi kommer att godkänna. Men det intressanta med det där med kommissionens meddelande var att man egentligen också skickade ett meddelande till Luxemburg och Holland om att de måste driva in de här pengarna. De här två bolagen har betalat mellan 1-2% i skatt när de borde ha betalat någonting mellan 29-26. Och det här är ju naturligtvis en oerhört allvarlig fråga. Det betyder ju att ett småföretag som tävlar på samma marknad som de här stora företagen, de betalar sina 26-29%. Medan de här stora multinationella företagen betalar då 1-2%. Så det skapar helt enkelt en marknadssituation som inte är hållbar. Vi ska ha en gemensam marknad. Den marknaden ska så att säga fungera på samma villkor för alla. Och det gör den inte. Sen vet vi att det finns mera post på kommande när den här processen fortsätter. Och det här gör ni då i taxeutskottet, alltså det tillfälliga utskottet för skattebeslut. Jo och nej. Alltså, vi har det här taxeutskottet, där har vi försökt driva framåt de här sakerna. Men i hederlighetens namn måste vi säga att taxeutskottet har inte riktigt rätt att gripa in effektivt i det här. Vi kan utreda, vi kan påpeka bristen på moral i det här, vi kan peka på var problemen finns. Men vi har ingen legislativ rätt i det här sammanhanget. Medan kommissionen genom att definiera det som olagligt statsunderstöd har rätt att inskrida. Därför måste man väl erkänna att det är nog kommissionen som sitter vid ratten och vi sitter lite i baksätet. Så säger du att taxa är ett onödigt utskott? Nej, det är inte ett onödigt utskott. Indirekt kom det fram många andra saker i det där i taxa. Bland annat blev kommissionens ordförande Juncker jätteirriterad på taxe under ett förhör och gav ett svar som sen visade sig vara inte riktigt med sanningen överensstämmande, och sen förklarade Juncker efteråt att ja, han hade glömt det. Det var nog en jättesvag förklaring. Så att det finns andra frågor där. En del av de här multinationella bolagen vägrar komma. Det kommer att ta repressalier, det kommer att medföra någonting i fortsättningen också. Så att det var bra att vi testade det här. Samtidigt så pekade med stor obehaglighet på hur svag parlamentets ställning är i de här frågorna. Skattefrågor är ännu en nationell behörighet. Och de flesta tycker så, kanske möjligtvis med undantag Guy Verhofstadt. Det här, vad kan EU göra när det gäller skattefrågor? Det är en omfattande fråga. Tidigare så har man kunnat komma överens inom ramen också för rådet att förenhetliga en del skattelättnader, därför att alla finansministrar förstår att om det finns stora hål i beskattningssystemet så drabbas alla av det förr eller senare. Den jättebesvärliga skattekonkurrens med det här olagliga statsunderstödet som vi har haft, det undergräver så att säga trovärdigheten i hela systemet. I den meningen så finns det möjligheter att fungera och driva framåt det här. Men det är klart att vi inte kommer fram till en enhetlig europeisk skattepolitik. Det kommer att finnas en skattekonkurrens, men den ska hålla sig så att säga på en någorlunda återhållsam nivå, och den får inte leda till det att små och medelstora företag hamnar i ett alldeles annat läge än stora multinationella företag. Och det är så att säga en marknadsregel som vi måste hålla oss till. Okej, bra. Tack för det. Tack, och vi återkommer nästa vecka.